Hej allihopa, välkommen till en ny video. Jag är här med Selina. Tja! Och Debbie Cruz. Och idag så tänkte vi göra en utmaning där vi ska fråga frågor till varandra. Om oss själva. Och sen om vi får fel på den frågan, då måste vi käka en sån här Chili. Och sen måste vi dricka lite vodka. Nej. Inte vodka, stopp. Det här. Du sa att man fick välja. Ja, man får välja. Ja, bra. Vem är det som ska börja då? Du får börja. Du kan börja. Nej, jag får börja. Mannen, du får börja. Men du ska börja. Ut, men gå en klocka. Okej, jag skiter i det. Låt mig börja då. Okej, Låt oss börja på en gång. Hur många ex har jag haft? Alltså en siffra. Okej. Alltså, ja, siffran. Jag säger 4. Säger du 4? Okej, jag säger... Eller nej. Jag måste säga 6. Jag måste tänka om jag har rätt. Liksom. Vänta, jag måste tänka från början tills nu. Nu är vi 2019, va? Jag måste tänka från 0 till... Hur ser man? Till 100. Okej, vänta. 1, 2... Vänta. Men det chillar! Vänta! 14... 1, 2... Nu berättar du ju hur många ex du har. Okej, hur många? Ja, nu vet jag. Jag säger 6. Jag säger 6 jag också. Ni har fel, jag har 5x. Okej, men då måste vi käka. Jag väljer det här. Jag ska välja också. Jag tror det här är paprika. Mitten? Paprika? Jag tror paprika. Ja, det här är paprika. Nej, seriöst? Nej. Eller? Det är paprika. Ditt längsta förhållande? 10 månader, 1,5 år eller 2,5 år? 2,5 ska jag säga. Vad säger du då? Jag säger 1,5 år. Du hade rätt och du hade fel! Oh shit! Tjaka brum! Varsågod! Brum brum brum! Bon appétit! Det här var ju gott. Var det gott eller? Det smakade ju paprika med stark. Från början liksom. Stark, så att det Jag ser ju fan för jävligt ut i håret också. Vad äter det? Åh, shit! Okej. Nu är det Jambo. Nu är det min tur. Shoutout till Jambo! Okej, nästa fråga. Det handlar om rädslor. Vad är jag mest rädd för? 1. Operationer. 2. Höjder. Eller 3. Att bli våldtagen. Åh gud, förlåt, jag ska ta. Vad sa du? Det var frågan. Du har inte på. Jag ska ställa en gång till. Oh my god. Det var frågan. Rädslor. Det jag är mest rädd för. 1. Operationer. Okej. 2. Höjder. Okej. Eller 3. Att bli våldtagen. Men det är såklart att vi får våldtagen, mannen. Nej, men... Jag tar den sista. Jag tar inte. Vilken grabb skulle vilja bli våldtagen? Ja, men är du rädd när du går ut? Är du rädd för att bli våldtagen? Lyssna. Du är rädd för det säkert. Vem skulle välja det? Nej. Jag säger, jag är rädd för det där. Alltså, hellre hade jag rädd för det. Hellre hade jag rädd för såhär operationer. Vadå bli våldtagen? Du ska inte bli rädd. Okej, vad säger du? Hur ofta går en kille ut och blir våldtagen? Ja, men... Vad säger ni för något? Ja, alltså fan, den där var svår. Alltså, men tänk, har du någonsin sagt till mig att du är höjdrädd? Jag tror inte du har sagt det, alltså. Jag tror att du är rädd för att bli opererad. Yes. Och du? Ja, han sa våldtagen. Ja, okej. Jag sa operationer. Men du vill inte att du ska äta det här, man. Nej, ta den där, absolut. Jag ska ta det här. Okej, kör. Vänta, stopp. Nu ska han shotta vinäger. Det är bara den stinker, man. Du kommer ångra dig. Kör. Ta allt. Alltså, visa att du... Du kommer att dricka det här nästa gång. Du ska inte låta mig dricka helt, alltså, tro mig.
Okej, om du hade vodka så skulle jag hinka den. Det var med du skulle hinka den. Okej. Då kör vi. Kasta bara. Det är din tur nu. Vad smakar det? Min iPad dog också. Inget batteri. Men kom ihåg mina frågor. Ja, men hallå. Låt oss köra. Vad smakar det? Jag vill inte säga. Du får väl smaka själv. Jag vill inte säga hur det smakar. Okej. Nu fortsätter vi. Det här var äckligt som fan alltså. Jag svär. Det var det jag som skulle fråga, va? Okej. Hur bra är jag i sängen? Hur ska jag veta det? Vad är skala för ett? För en skala, jag har låt mig fortsätta. Alltså hur länge kan jag hålla mig i sängen? Okay. Ja, hur länge kan jag hålla mig i sängen? Så, ja. Okay. Alternativ. 15 minuter. Ja. 45 minuter eller en timme? 45, alltså hur länge säger max? Ja, 15, 45 eller en timme? 45 ska jag säga max. Jag säger också 45. Max ska jag säga. Rätt. Nej! Yes, okej, då slipper man ta det där skiten. Okej, vilket djur gillar jag minst? Okej. Katt, hamster eller kanin? Vad sa du? Katt? Hamster eller kanin? Selina dricker. Fan, ska jag veta? Inte ens en hund, alltså, vänta. Får ta med? Nej, bro, aldrig. Katt, hamster och kanin. Okej, låt mig tänka. Ge mig bara några sekunder. Kanin, okej, vad säger du? Skit i kanin. Ja, då kanin bara. Okej, jag säger, shit. Jag säger katt. Ja, den är rätt! Vad fan, nej, det här är orättvist, man. Det räcker nu. Vad orättvist? Du vill bara slakta mig, ja. Ta en chili då. Kolla på här, mannen, jag vet inte, jag ska ställa den frågan till... Okej, okay. Varsågod, jag käkar den här. Du blir här på mig, bara för döpt i armarna. Okej. Hur fan visste du katt? Man hatar katter, alltså då kan bara säga... Man kan ligga såhär och mysa med dem och sen på inget annat och bara... Okej, ska vi köra det sig för jävligt ut i håret? Ja. Vad tycker jag om för tjejer? Det här är tre alternativ, okej? Okay? Tjejer som är blonda. Dramatjejer, mycket drama, eller tjejer som är längre än mig. Jag vet den, men du får svara först. Annars kommer du bajta mig. Du kommer bajta mig. Vad du tycker om tjejer? Jag vet, alltså jag vet! Vad är frågan? Det räcker skynda mig! Frågan är såhär, vad gillar han för tjejer? Långa tjejer. Det vet jag. Ja, långa tjejer. Jag visste också det. Hon bajta mig! Nej, jag visste det! För du har sagt det till mig. Tjejer som är längre. Selena måste också käka någonting. Eller dricka, du har inte käkat något. Jo, det är fint. Jag kanske bara har rätt, helt enkelt. Någon? Okej. Ajt, nu har jag frågan, nu är det din tur. Vad? Jag kan inte språta. Bara lyssna om jag språta, så. Lyssna. Lyssnar jag mest på fransk rap eller engelsk rap? Vad lyssnar jag mest på? Jag vet. Ett eller tvåan? Fransk. Jag ska säga franskt. Nej. Fuck you, du säger bara sådär! Nej, jag säger inte bara sådär! Nej! Jag vill inte hålla lite, jag säger inte. Det här är ju inte, är det här min eller? Nej, det där Nej, ni får dricka här också! Nej! Hell no! Nej, alltså ingen tvingar dig att dricka den där! Brorsa, du ska dricka sen innan jag skiter! Du har redan käkat! Jag kommer inte dricka! Nej, låt mig ta mer, mannen! Åh, jävlar! Jag tog en sån! Hinka den! Kom igen! Nej, du har inte drickat! Drick! Tek, mor. Nej, håll inte för näsan. Ta allt. Nej, ta allt på en gång, Jambo. Nej, for real. Ta allt på en gång. Kan inte. Nej, ta allt på en gång. Jag kan inte. Ta allt på en gång. Jag kan inte. Ta allt på en gång, snälla, jag ber dig. Nej. Ta allt på en gång, från början, det var jag som... Nej. Jag drack upp hela det där, ni såg själva. Jag tog en halv ish. Det här är fan... Det är typ dubbel. Nej, jag såg skit. Det är dubbel. Sådär, ja. Nu är du man. Du ska äta det här. Halv. Oh my god. Ska du ha vatten eller? Ingen vatten, tack. Han kommer spy. Jag hör såhär. Kom inte spy. Vad är min favorit maträtt? Vad sa du? Maträtt. Maträtt. Vad tycker du om för mat? Mm,
vilken fråga. Säg mig alternativen. Okej, alternativ nummer ett är... Caesarsallad. Okay. Alternativ nummer två är... shit. Sallad. Okay. Alternativ... Alltså bara vanlig sallad. Ja. Alternativ nummer... Tre. Tre är... Pasta. Pasta. Och då pasta. Äter du pasta eller vad är det? Ja, jag skiter i att ta pasta. Jag tänker pasta. I don't care, jag tar pasta. Pasta. Mm. Ja, jag är pasta. Jag säger pasta. Vad fan? Nej. Jag skojar, jag ska inte kalla Caesarsallad, mannen! Nej! Jag visste att det var Caesarsallad. Nej, inte Caesarsallad. Det var bara vanlig sallad. Som om du brukar sitta hemma och äta sallad. Ja, vanlig sallad. Om du går ut och äta gräs också på sommaren. Käka, det var det sista. Käka. Du ljuger! Det var det sista. Han ljuger! Det var det sista som hände. Käka. Hörrni, tack för att ni kollade. Vi gör nu outro här. Tack för att ni kollade. Nu ska de käka chili här. Så det är bara att köra. Aj, Tony, tack för att ni kollade. Ses i nästa episod. Men lyssna. Du måste säga. Prova aldrig det här hemma. Nej, jag har ingenting. Hejdå. Ah.